Recap. Jag ska bara få mina anteckningar. Om jag har någon nytta av dem, det får vi se. Mm, där kan jag behöva en liten repetition här nu. Nu har det varit mycket, mycket ledigt. Så här har vi en föreläsning på under en timme som ska gå igenom allt som vi pratade om i något vi tar det som vi känner är liksom kärnan egentligen. Så det här är vad vi kommer att prata om. Det första delen vi pratade om, och visst fokuset som jag ser här nu, det är ju väldigt mycket på den senare delen i kursen, kanske på operativsystemet och hur man installerar och så. Det är ju inte mycket nätverksfrågor här egentligen. Nej, men samtidigt är ju det här också, alltså vi har ju den här som förkunskapskrav och då förväntar vi oss att man har koll på det här. Ja, och det är ju de här bitarna som man verkligen behöver. Mm. Nätverksbiten är såklart grunden, utan att förstå den så kommer man inte kunna göra de här grejerna. Mm. Och visst, nätverk kan man ju prata jättemycket om. Men vi har valt att ta upp de här grejerna. Det första med var liksom innan man installerar. Många av de här grejerna är saker som vi kanske diskuterar lite på examinationen i den här. Och där var det väl många som inte, de var så fokuserade på uppgiften så att de kanske inte hade tänkt på att läsa på lite om teorin kring det här. Mm. Men det finns ju några saker som är viktigt att tänka på innan man installerar ett serveroperativsystem. Och det är liksom valet av det till att börja med. Ska vi köra Linux? Vilken version av Linux? Vilken distribution? Mm. Ska vi köra Windows? Och allt det där hänger ju väldigt mycket ihop med vad ska det användas till. Vad har vi för, vad är fokus för den här servern? Mm. Så det kan ju vara lite olika. Sen kan det ju vara skönt som en organisation har att ha en ganska homogen miljö. Att inte ha för mycket spridningar mellan distributioner. Mm. Och det är ju för att vi ska kunna behålla kompetensen inom organisationen på ett vettigt sätt. Att utbilda sig och inte ha för spretigt det där. Ja, precis. Det är ju många organisationer som går liksom att hålla det inom ett. För att liksom hålla en kärna av kompetens. Precis, så att säga. Vi gjorde väl något beslut här på eller nu för några år sedan. Precis, vi är väl ett exempel på det. Ja, från att ha haft servrar från båda lägena och olika diskussioner till att helt välja ett. Och det var för att det skulle bli enklare för driftsidan egentligen. Och det ser man ju många gånger. Alltså mycket i det här är ju att företag köper upp andra företag och då får man en kultur i sig. Och, precis. Ja, det är, då kanske man sitter på dubbla kompetenser och sådär ibland. Men, ja. Den andra delen där, eller innan man installerar ju hårdvara man har, fungerar det här operativsystemet som man ska använda? Fungerar den applikationen som ska köras bra på den här hårdvaran? Och du hade ju med dig lite rackservrar och visar och tittar att du har inte plockat in dem än. De är väl inte i drift, de där, så tur är. Det är nog gammal hårdvara där. Men det måste man titta lite på, och det finns något som heter en HCL, kanske man talas om. Mm. Hardware Compatibility List. Mm. Det är framförallt Microsoft tror jag som har de här HCL-erna publicerade. Okej, för det här operativsystemet, den versionen, då är det den här listan. Eller de kan till och med vara certifierade den hårdvaran för att få köra på den. Sen gick vi ju igenom och pratade lite vad CPU var och liksom olika typer av minnen, vilka olika nivåer och sådana saker. Och sen vart någonstans det här ska vara någonstans. Ska vi ha det in-house, alltså i byggnaden där vi har vårt eget serverrum? Ska vi ha co-location och någonting som heter? Eller ska man köra i molnet? Så det pratade vi lite om, att det är viktigt att tänka på de här bitarna innan man börjar installera. Vad ska man kunna säga till den här kursen? Kommer vi fokusera på Windows in-house eller vad ska vi säga? Nu tog du väl mot polen. Ja, precis. Jag det var lite så. Alltså som sagt, molnet är väl i och för sig uppe nu vårt moln, men det kommer ju flyttas och uppgraderas nu i dagarna här. Och det är ju tänkt att vi ska använda det för uppgiften sen. Men jag tänker då blir det ju som en, det ska ju simulera egentligen kanske att vara en molnleverantör som vi använder oss av och driftar i. Så att det, och det kommer ju att vara någon form av Linux vi kommer köra på. Precis, alltså mycket kommer, vi kommer ju prata molntekniker mycket i den här kursen. Och vi kommer nog fokusera väldigt mycket på Linux-distributioner av Ubuntu och CentOS skulle jag tro. Ja, jag tror att det blir dem. Och där kan ju, för jag vet ju Stefan brukar ju förbereda några imager som ni kan använda av. Och det blir nog CentOS och Ubuntu som kommer finnas där. Andra faktorer som kan spela roll, ja, vi har pratat om
meningen med servern, vad ska användas till, att den är kompatibel med det som vi har, om vi nu, eller ska vi köpa nytt. Kostnaden är såklart en faktor. Mm. Och man ska inte, även om jag kanske har läst på och tycker att vi ska köra på den här hårdvaran med den här operativsystemet, det hade varit det bästa för vår applikation. Men har vi kunskapen att göra det där? Mm. Eller nej. Då är det bättre att sova, kanske köra det näst bästa med, när vi har kompetensen. Mm. Det är viktigt att tänka på. Ja, och också support. Absolut. Det är kanske också står lite där med kostnad också, att man tror att det är det blir billigare. Att det blir billigare att köra open source grejer, men sen behöver det kan kosta sig. Det märker ju vi när man Stefan då, som har byggt upp vår molnlösning här, har ju använt rätt så mycket gammal hårdvara som vi har haft. Mm. Och den kanske inte är 100% kompatibel alltid, men på lite trolla lite med knäna så kan han få ihop det. Mm. Men sen händer någonting och du har inte stödet hos någon leverantör som kan hjälpa dig och helt plötsligt kan det dra iväg i kostnad rätt så rejält. Mm. Om man inte tänkt på de bitarna. Det var lite det vi kom in på här. Precis, lite olika. Alltså vad som skiljer de här två åt, alltså Windows och Linux. Och nu när vi pratar om det här så är det ju serversidan. Det är ju inte klienter egentligen som fokuserar på. Nej, det pratar vi ju ingenting om. Nej. Och då kan man ju se den här matrisen lite om vad som är lätt eller svårt eller medel liksom. Och det här är ju egentligen någonting som är kanske flosker eller vad man liksom så här tror man att det är. Och sen har jag vävt in lite mina erfarenheter också i det. Mm. Men den är väl, den tar upp lite bitar egentligen. Så det är lite svårare att komma igång med Linux. Så nej. Det är säkert. Ja. Sen kommer det ju, jag tror ju inte att Microsoft håller med om att stabiliteten är medium. Nej, precis. Och det kanske är någonting också, de har lite i ryggsäcken att jobba med Microsoft. Blåskärmar och annat liksom, som man liksom nästan har synonym med dem och det strular. Men i dagsläge så skulle jag väl säga att de är ju väldigt höga, båda två stabiliteter på de här båda operativsystemen. Och sen TCO, alltså Total Cost of Ownership. Det är någonting som oftast används som term, liksom vad är den totala kostnaden? Och där vet jag inte om det blir så stor skillnad. Visst, man kan komma undan väldigt billigt med Linux. Men som sagt, då kommer vi till de där frågorna. Support och annat liksom. Mm. Och då, för att återkomma till ULNU, alltså, där valde man ju Windows. Mm. Och det handlade väl, som jag förstod också mycket på, att det var svårt att få tag i den här expertkompetensen i Linux. Alltså det är... Och sen var nog inte kostnaden något problem där. De hade så bra av. Microsoft är ju väldigt bra på, lätt att skriva avtal med. Om man säger med stora organisationer. Så att licenskostnaderna blev ju nästan ingenting. Och då tror jag de valde, för att de mest hade kompetensen inom Windows. Som du säger, att det var svårt att hitta bra kompetent folk på Linux. Andra skillnader då mellan de här två. Det var en fråga som kom upp på examinationen, där lite vad en distribution var. Vad tyckte alltså, du om svaren på? Ja, men det tror jag de flesta hade ändå lite koll på. Vad jag skulle tillsammans med den här, det jag tyckte var lite halvdant som gjorde lite ont, hållit jag på sig. Jag tror vi ska lägga upp en länk till den. Vi har ju gjort ett så kallat learning-objekt kring Linux och framförallt hanteringen med Bash och kommandon och sådär. Men det var en del som hade missat den, kändes det som. Och det där måste man nog ha med sig. För nu den här kursen framförallt. Ja, så... nu kommer det ju bli... Alltså, ni kommer ju få sitta vid terminalen och skripta saker och sådana saker. Göra små skript som ska köras automatiskt. Så den, om man känner att man inte riktigt hängde med där, det är ju gott om läsresurser och inspelade video hur du liksom skriptar saker. Vi kan länka saker in ting. Det bland standard material. Ja, jag tror det. Och där har jag också filmer där man pratar om Linux utveckling, historiken och hur det kommer från Unix och POSIX och alla de olika begrepp som finns. Så känner man med sig att man behöver repetera, så tycker jag nog att man bör gå igenom den och just det här Bash. Ja, det fanns lite övningsuppgifter där med. Ja, visst. Hur skriver du ett skript som automatiskt drar ner från GitHub och installerar och liksom sådana saker. För det där, alltså
det märker vi ju mer och mer, speciellt när man kommer upp i den här kursen andra året och framförallt de kurserna vi kommer ha i tre. Alltså det handlar om automation, alltså att kunna skripta sin miljö, kunna egentligen uttrycka sakerna man vill göra med sin server via kod helt enkelt. Så där var väl en sak som jag tyckte att en del hade nog missat. Ja, det kan jag hålla med om. Och det är väl lite där, alltså det är ju de här punkterna vi har här. Och här beskriver vi väl lite skillnaden på de olika operativen. Och det är ju klassiskt det här att liksom Windows så har man ett GUI, du klickar och sådär. Men det har man ju faktiskt insett att det kanske inte är så bra. För det är inte så bra med infrastructure as code. Nej, men att man kanske ska göra det på 100 stycken och sen kanske man klickar olika. Alltså då är det ju bättre att ha ett skript som man vet gör precis samma sak för. Precis. Mänskliga faktorn är ju ändå rätt så stor del av problem som kan uppstå i en servermiljö. Och då finns det ju alltså PowerShell som vi pratade om i förra. Alltså det är ju inte så att Windows-miljön inte är skriptbar, utan den är ju väldigt komplicerat på det. Men som standard så har man ju ändå det grafiska gränssnittet och många väljer att använda det först. Och tycker då om det, för det verkar enklare. Men nej, det är nog en dum tanke. Alltså man får ju mycket varningar, vill du verkligen göra det här? Det får du ju inte i terminalen oftast. Utan du kör kommandet, oj där raderade vi hela hårddisken och härligheten med. Jo, och det är väl en, just med automation och skriptning, det finns ju någonting som heter det automation fear, som är ett problem när man börjar prata om hur man egentligen skriptar upp hela sin infrastruktur och sådana saker. Men nu är jag inne i den andra kursen. Ja. Precis. Nej, men det här tar vi upp i alla fall lite skillnader mellan dem. Och jag tror inte vi behöver... Men återigen, kolla igenom det där linjen. Ja. För nu kommer vi liksom jobba med bash och sådana saker så att ni kan det där. Ja, här har vi lite skillnader mellan att jobba grafiskt eller jobba med terminalen. Inga konstigheter här, det är en nästan självklarhet egentligen. Och där får ju se lite mest bockar, så det är väl bra, antar jag. Ja, de inbyggda kommandorna i Bash är ju inte särskilt många som man skulle kunna tro. Och här har vi väl egentligen bara en liten sån här, man kan skriva ut och ha vid sidan av tangentbordet. Ja, och återigen, det här finns i det materialet också. Där pratar vi om olika... En sak som kommer bli viktig är ju att kunna hantera texteditorer. Ja, och där har ju du en bra... Där har vi ju också spelat in filmer hur man jobbar med Vim eller Nano eller vad man nu väljer. Va? Och de olika kommandorna som finns där. Så att man blir bra på det. Yes. PowerShell då. De stora skillnaden egentligen som jag ser med PowerShell och Bash är ju att i PowerShell så är allting objekt. Och du använder ju pipe på liknande sätt som du gör bash, men det du pipar vidare är ju också objekt, så att du kan komma åt delar av objektet och det följer med hela vägen. I bash så kör du ett kommando så får du tillbaka en textresultat av det du gjort. En standard output. Ja, precis. Och det här är ju mer kompetent egentligen när man tänker objektorienterad programmering. Alltså att kunna mer avancerat och så. Nu är jag ganska dålig på det. Men jag kan ju tänka mig att liksom .NET-frameworket man har jobbat med. Ja. Att man kan ju egentligen göra vad som helst där och göra väldigt, på ett väldigt kompetent absolut sätt. Det finns jättemycket där. Jag har ju haft kurser i PowerShell innan. Och insett att Windows-miljön går ju helt att sätta upp med hjälp av PowerShell och är väldigt kraftfullt. Men vi kommer inte lägga så mycket fokus på det, den här kursen, utan det blir ju mer bash. Vi kommer inte lägga något fokus alls på PowerShell i den här kursen. Sedan kommer det något som heter post-setup och det är liksom, vad gör vi efter vi installerat det första liksom, hade det varit en fysisk server så installerar man ju drivrutiner oftast. I Linux så beror det lite på vad det är för grejer du har. De finns ju inbyggt i kärnan redan, vissa drivrutiner. I Windows så följer det också med ibland, eller så får man installera dem helt enkelt. Och det är återigen återkomma till Linux, där har man ju sina package manager och sånt där. Och det går så också igenom i de här hur man apt-gettar och jammar och allt vad man gör beroende på vad man har för distribution. Det som jag tänkte lite på när ni satte upp ditt egna maskin, så ni är rätt dåliga på att namnge. Det är ofta standardnamnen som autogenereras, vilket kan vara lite dumt. För det är det namnet de också får i nätverket.
även om det är ett oftast internt nätverk kanske, så är det rätt så vettigt att faktiskt sätta där man precis gjort installationen. Och det gör man även i molnet, om man har en virtuell maskin, så är det vettigt att ha ett bra namn på maskinen så man vet vad det är sen. Ja, sen konfigurera nätverk, uppdatera den och tänka lite på säkerheten och vad den ska användas till. Och den sista roliga punkten är ju dokumentera. Och det är ju nästan extra viktigt i en virtuell miljö, för att det är så väldigt lätt att det blir alltså mängder med maskiner och sen vet man inte riktigt vem som är ansvarig för vad. Och den där, används den där? Ja, det vet inte jag. Den låter vi vara. Och det hade vi ju på examinationsuppgiften, så var det ju. Och där liksom, där fick vi examinationsuppgifter i våra knän, och fanns det inte en bra dokumentation så hade vi ju... Det var ingen bra start på examinationen. Nej, så kan man väl säga. Utan där behöver man. Så det är ju, sen så kan man alltid diskutera det där. När man börjar mer och mer automatisera och skriva skript, så handlar ju det också om att undvika dokumentation, i och med att man har annars förhoppningsvis skriptspråk som talar om ganska tydligt vad som händer. Risken annars är att när du gör en förändring så missar du en uppdatering i dokumentationen, och då håller inte det samma sak. Men det är viktigt att tänka på, och framförallt som när ni gör inlämningar så vill vi kunna veta hur kommer vi igång med det här. Och det är väl en allmän vad det gäller alla typer av inlämningar. Tänk på att den som kollar på det här är kanske inte alltid insatt i problemen och sådär, utan det ska framgå tydligt. En del som vi bara gick igenom hastigast, eftersom vi inte kunde riktigt labba med, det är ju DHCP. Och det är ju egentligen för att automatisera hanteringen av IP-adresser. Så man som administratör slipper manuellt sätta det på alla sina servrar. Och det används ju i bakgrunden även i våra. Även om din maskin alltid kommer få samma IP-adress, så är det en DHCP-server som delar ut dem där. Och det är ett eget protokoll som heter BootTP. Eller DHCP är också ett protokoll. Men det är alltså att vid uppstarten så går den ut och hämtar en adress från en DHCP-server. DHCP är ett väldigt gammalt protokoll. Har funnits... Jag vet inte när det började, men det är väldigt länge. Och det används ju dagligen. Jag tror inte ni kommer sätta upp så mycket DHCP-server. Det finns redan på plats förhoppningsvis. Nej, man pratar väl mycket floating IP. Och liksom, alltså det är ju, tanken kan ju vara lite detsamma, att man förstår på något vis hur det fungerar i bakgrunden. Du får ju ofta ett IP som kanske är internt, och sen så lägger man ju beroende på, som du pratar om floating IP, att alltså, man kan koppla en annan IP-adress till den. Vilket kan vara vettigt, för då kanske du har massor av servrar under den här med en lastbalanserare och bara ett utåt, men alla kan svara på samma. Men i alla fall lite terminologi där, jag hoppar förbi det ganska så kvickt. DNS tjatade vi en del om. Ja, det gjorde vi. Vad tyckte vi, hur var det på examinationen? Det var upp och ner, alltså lite en höga berg och en del låga dalar ibland. Man hade ju fått kämpa där med konfigurationen och en DNS-server, och det är... Som vi var inne på, alltså det är lätt att göra fel och man kan få sota med sina misstag. Man blir sittande en vecka eller två. Så det händer väl. Ja, det är ingenting jag säger. Det händer ju mig ideligen, tycker jag. Ja. Men alltså det är ju en trädlikt struktur. Och som börjar med roten eller en punkt, men det brukar kallas för rot. Vi pratar om rotservrar, va? Och sådana saker. Precis, att det finns ett antal rotservrar ute i världen som egentligen har hand om registreringen av alla andra subdomäner till roterna. Men de kallas ju för domän oftast då. Som lnu.se till exempel. Då har ju någon på lnu begärt att köpa, eller kan man säga, bli ansvarig för lnu.se. Och då har den varit tvungen att kontakta någon av de här som hanterar rotservrarna och be att de delegerar ansvaret för lnu.se till vissa andra namn server då. Och så är det ett distribuerat system som gör att man inte behöver, alltså om jag vill lägga till cs.lnu.se så behöver jag inte kontakta någon i rotservarna. De kan inte ens en gång, eller det är inte de som ska göra det, utan det görs i den ovanför så att säga. Och där finns lite terminologi där med som kan vara vettigt. Det är väl FQDN som kan höras, och det är ju det kompletta domännamnet brukar man säga. Så det är hela. Och när man säger subdomän så brukar man ju oftast kanske inte mena att LNU är en subdomän till SE, även om det faktiskt är det. Men man, subdomänerna är ju snarare de som ligger en nivå längre ner, eller ytterligare neråt då, så att säga. Strukturen man har under sin, så att säga. Delegeringen är en viktig del. Där tyckte jag väl att
det var lite upp och ner ibland, att man en del kanske inte riktigt hade förstått och trodde egentligen att alla, så fort det kom en, så fort jag skriver då cs.lnu.se, så trodde man att alla frågor gick upp till roten så att säga och så ner igen. Det hade ju blivit en ganska jobbig struktur. Det hade blivit tungt för roten där. Så. Och så är det ju inte riktigt, även om det är någon som inte har vet någonting om LNU ens en gång, ja, då måste de gå vidare till SE och fråga där. Visst, men då lär den sig och kan hantera dem. Precis. Men man kan ju också delegera på sin sida, som nu har köpt LNU.se, så kanske jag vill dela upp ansvaret mer inom min organisation. Absolut. Och det är ju egentligen en intern grej. Det påverkar ju inte användningen överhuvudtaget av systemet, utan det är ju för att vi vill dela ut administrationen. Och det kan ju vara så att man kanske inte vill att vissa delar ska kunna påverka andra delar, för det här är ju, alltså kommer man åt någon annans namnserver så kan man ju göra väldigt mycket skada. Eller om någon skulle komma åt någon av namnserverna högt upp i kedjan, så skulle man ju helt plötsligt när du går till din bank, så är du inte längre på deras webbserver, men det är inget, du har ingen möjlighet att se det egentligen. Ja, nu finns ju någonting som heter DNSSEC, men det får vi vi nämnde det lite. Det finns lite, men det är inte, problemet är att det inte implementerats på alla toppdomänerna så att säga. SE ligger långt fram med det, men det är många andra som inte finns där. Och innan det som man kan slå på det liksom för hela, så fungerar det inte riktigt. Zoner, anledningen till att det kan vara viktigt begrepp att komma ihåg, det är just att ni har jobbat med zonfilerna. Och en zon behöver liksom inte hålla informationen om hela domänen. För har man valt att dela upp, som vi säger, SE, om vi säger att det är som en domän, den har ju ingen aning om vad som finns i it.lnu.se. Så zonfilen för SE vet ju bara saker om vilka närliggande, vilka den delat ut delegeringar till och så vidare. Mm. Och eller nu här till exempel, den skulle kunna haft hela alltet, men nu har ju, ser det ut som att de har delat upp det då, och då blir varje del en zon, kan man säga, men det är inte hela domänen. Nej. Eller viktigt. Så det går ju hand i hand med delegering. Ja, så det är bra att man inte använder samma namn på det där. Namnserver. Ja, det är inte så mycket där egentligen. Man har en primary och en secondary, eller en primary och slave server. Och det satte ni ju upp i examinationen, ja, där, precis. För då hade du ju två NS-server. Ja. Eller... Och det man ska, som är viktigt att tänka på här, är att det är bara mastern du kan göra några förändringar. För att ifrån en secondary så skickas aldrig någon information vidare egentligen. Det är bara läsbar kopia, kan man väl säga, av zonen. Och hur ofta det där ska uppdateras vidare. Det fanns ju den här SOA-recordet som vi pratade lite om varför expansionen. Vi kommer till en sån sen, ett exempel. Det är uppdelat i två delar. Du har forward och reverse lookup. Det ena är om du vill översätta ifrån ett namn till en IP och det andra från IP till ett namn. Reverse lookup används väl inte särskilt ofta, kan man inte påstå. Utan det är ju forward lookup som är den vanliga där vi översätter. Det som kan vara viktigt kanske, som jag tycker, det här med alias är väldigt vettigt att använda sig av. Det var inte så många som hade implementerat det i sin lösning, men det var många som ändå förstod när, för vi hade ett exempel där man kunde kolla på det, va? Precis. Så man ska se, tycker jag, att ett A-record, det är för en fysisk, alltså IP. Det ska inte ha flera till ett samma. Det finns alltid undantag såklart. Men... Vi ska väl helst inte behöva skriva samma IP-nummer flera ställen i filen. Eller? Så precis, tänk lite så. Ja, för då och det är ju som att använda variabler när man kodar. Liksom. Vi vill helst inte hårdkoda in på flera ställen. Samma konstant på flera olika variabler. Nej, precis. Nej. För då, om vi ska ändra den, så behöver vi ändra på flera olika ställen och då kommer vi ju glömma. Det blir lätt att man missar någonstans, så är det. Och sen har man ett tråkigt, jobbigt fel. Och även om du då kanske har en webbserver som har ett IP med någon massa olika domäner på sig, eller sajter kopplade till sig, om det är fortfarande ett IP som de går till, så då har man ett A-record för IP och sen alias då, tycker jag, för de olika sajterna. Och stora fördelen är såklart att byta en IP-adress, så är det bara på ett ställe. Så är det fixat och klart. Det var väl det jag hade tänkt säga om
de olika record. SOA-rekordet är ett viktigt record. Det är Startup Authority, alltså var vi hittar mer information om den här zonen. Vi kan titta på ett sånt record här lite senare. Jag tror vi drar av filen där. Ja, precis. Så här har vi en zonfil och det är ju både, då har vi, nu är ju den här med kommentarer och lite sådär, men den kan ju alltså se ut, hela den här rekordet skulle ju kunna skrivas med en enda rad kan man säga. Mm. Och egentligen bara ett mellanrum mellan de olika delarna. Det var ju det som många lurades på kanske i vår fråga där. Jag hade skalat bort lite kommentarer och så vidare. Avslöjar vi för dem som ska göra. Jag är inte färdig med det. Men sen är det, ja, det viktiga som jag tycker är att man förstår vad skillnaden mellan dem är. Sen vilken ordning de kommer. Ja, men det kollar du ju upp när du behöver göra en ändring. Men att du förstår vad händer om jag ändrar den där siffran. Att det faktiskt kan påverka väldigt mycket. Ja, och förstå egentligen hur det funkar, vad används, vad är det för olika variabler som läser in och hur kan, vad är det för problem som kan hända? Ja, nej, men just cachningen är ju en stor del av DNS, att det är styrkan men också att det är snabbt. Men det kan ju också bli ödesdiget om precis. Sen är det väl inte varje dag man kör igång en DNS-server. Nej, så heller, så. Det är det ju inte. Annars är det något annat vi behöver ta upp här? Det är nog inte, va? Jag tycker att det... Nej, vi kan hoppa vidare till nästa där. Ja, cachningen. Det är ju som med all cachning. Fördelen är ju att det blir snabbare. Ja, och det är ju helt avgörande för att hela systemet ska fungera. I och med att det är distribuerat trädstruktur så att säga. Och det är väl det som är, jag tycker också är viktigt att komma ihåg att förstå den här hierarkiska modellen, precis. För det återkommer ju egentligen allt man gör. När framförallt är det ju viktigt vid felsökning. Alltså vart man inte tycker, ja men, för det händer ju rätt så många. Att jag har ju satt upp det här, det funkar när jag kör från den här datorn eller när jag kör det internt, men det funkar inte när någon annan går åt sidan. Och kunna, vart ska jag felsöka? Är det på min namnserver? Är det på min ISPs namnserver? Eller? Precis, och det där just när man börjar sätta upp applikationer och hela det där och domännamnet funkar inte, men IP-numret funkar och liksom sådana saker. Det stöter man ju på och har då förståelse för hur DNS-systemet fungerar. Ja. Det kommer liksom, jag har ju en kurs som heter serverprogrammering, heter det någonting, som ni kommer läsa. De här kommer väl läsa den i LP3, ja just det. Precis. Och där är liksom, där pratar vi ju utifrån en webbapplikations del. Och där kommer ju, alltså DNS finns ju som en del där också, hur det fungerar. Men det enda när det gäller cachningen som jag kan ge som ett tips, det är ju att vet du att ni ska göra förändringar alltså i ett system framöver, sänk TTL-en. Mm. Sen när ni har fått igenom förändringarna, då kan ni öka TTL-en igen för att få tillbaka på standard. Mm. Det är väl grundtipset där. Ska vi köra lite bensträckare? Alltså har vi så mycket kvar? Ja, du är halvvägs på den där. Ja. Så att vi kör en bensträckare på 10 minuter. Ja. Så vi börjar kvart över igen. Jaha, då har vi rört lite på oss. Mm-hmm. Vi är tillbaka. Vi är tillbaka. Och fortsätter med vår lilla recap. Precis. Det här var väl också en fråga som är rätt intressant tycker jag. Liksom, vad som händer när man faktiskt... Det här gör vi ju dagligen. Liksom, knappa in en hemsida och sen trycker enter. Och sen plötsligt så dyker den upp där. Mm. Men det är ju ganska så mycket som händer där bakom. Mm. Alltså både den första delen är ju liksom, handlar ju om DNS:en. Hur får vi IP-adressen till den här webbservern? Det här är ju ett DNS-namn. Det är ju gjort för oss människor att kunna förstå. Datorer är ju mer inne på andra delar kan man väl säga. Så det måste ju översättas till ett IP-nummer. Ja. Och det är ju där vi har DNS-en. Ja. Och då är ju frågan bara, om jag skulle knappa in det här på min dator nu, vad tror du hade tagit vägen då? Du hade inte tagit vägen någonstans. Nej. För du har varit på Google tidigare. Förmodligen. Och sökt på finsk lapphund. Ja, av någon anledning så sökte jag på finsk lapphund. Precis. Vilket gör att den cachas ju. Ja. Och den cachas till och med lokalt i min dator då. För det är ju det snabbaste att komma åt. Ja. Så undviker vi ju ens att få nätverkstrafik på DNS-frågan. Precis. Och det här, hur den cachas, kan du påverka det liksom?
Det vet inte jag. Det kan jag väl förmodligen. Jag kan ju påverka på mig, jag kan ju tömma förmodligen. Du kan tömma kan du göra, ja. Men du kan inte be den att behålla den längre. Nej, precis. Utan det är ju satt med, ja, med time to live. Precis, ja. Så att det är ju upp till han som administrerar namnservern egentligen att förändra det. Men det, oftast behöver vi ju inte bry oss om, som användare behöver vi bry oss om den när vi surfar. Jaha, men om jag inte hade varit på Google då, eller om jag precis hade tömt den? Eller? Då hade ni ju kontaktat vad du nu har konfigurerat för namnserver på din dator. Du har förmodligen inte konfigurerat alls, för det har den som har delat ut ditt IP till gjort, alltså DSP-server ansvarig. Och då kommer den med. Och den har ju förmodligen Google, www.google.com cachat. Precis, i det här fallet så är det nog LNU-dator skulle jag tro. DNS:en som står här i Kalmar kan jag tänka mig. Och den skulle förmodligen i sin tur kanske ha frågat någon Sunet, för den står på Sunet, de har säkert någon Sunet-namnsöver som, och så vidare, och så vidare. Och den hade frågat Nordunet, eller vad heter det, nordiska och så vidare, och sen Telias Backbone. Men det går ju ganska kvickt det där, och det är ju också en sak som var lite annorlunda med DNS-protokollet, det kör ju UDP, som vi pratade lite om. Just det, vi pratade om transportprotokollen. Ja, det är ju lite snabbare än TCP, men det kan ju bli lite mer problematiskt där. Här är det ju oftast en request response. Ja. Ett enkelt, litet, komprimerat paket eller en förfrågan som skickas med lite fotavtryck, eller vad vi kallar footprint. Ja. Och då, UDP var ju, vi hade ju två transportprotokoll. Mm. Vi hade TCP som vi sa, som är mer, används till exempel vid HTTP där vi gör många requests och ska liksom bygga ihop en hel sida och sådana saker. Och där man behöver någon viss säkerhet att om vi tappar ett paket så är det ganska viktigt, för då tappar vi liksom data för att kunna rendera upp en sida. Vi kan inte rendera upp det utan alla paketen. Precis. DNS kan väl gå över på TCP va? Om det skiter sig. Det har jag också för mig, men jag har aldrig kollat mer på det, utan det. Men till exempel en vanlig där man kör UDP kanske om du streamar media. Ja. För du har, vad ligger du på, 40-50 frames per sekund. Tappar du en frame där så vi överlever det kanske. Ja, det är inte så att du tappar en frame, du tappar förmodligen bara en liten del av en frame. Precis. Så att, och där är det ju då viktigt att få snabbheten. Ja. Vi kan inte hålla på och göra handskakningar och allt sånt där. Och kontrollbitar. Nej, precis. Men vi har fått vårt IP till vår webbserver. Mm. Och det är ju för sig inte säkert att det är en webbserver. I det här fallet så lär det ju vara till någon lastbalanserare någonstans. Ja, eller någon proxy eller någonting sånt där. Som sedan fördelat frågan vidare till en av webbserverna. Mm. Och hur vet den då vilken sajt den ska leverera? Det får ju helt enkelt webbservern styra upp hur man nu har konfigurerat upp den. Man kan ju ha flera olika sajter på en webbserver med det. Nu ska vi se, vad heter det? Virtual hosting? Ja, det har lite olika namn. Ja, okay. Virtual host är en av dem. Ja. Som vi kommer till lite senare. Ja, okej. Okay, okay. men grejen är ju att då har man ju bytt protokoll. Mm. För då, DNS:en har ju gjort sitt jobb, den har tagit reda på. Din klient eller din dator har redan fått det, sen gör ju den nästa förfrågan. Och i HTTP så kommer ju det förmodligen vara flera olika. Så när vi egentligen kommunicerar, ja, vi har ju den här TCP-IP-stacken, eller jag pratade till och med OSI-modell, där man alltså har en mängd olika protokoll på olika nivåer. Ja, olika lager. Ja, precis. Så DNS och HTTP, det är ju egentligen två olika applikationsprotokoll som har olika, men DNS då använder UDP som transport, IP är förmodligen 4 eller 6 beroende på hur det nu är konfigurerat. Största sannolikhet är det IPv4 fortfarande. Till exempel, och HTTP då använder TCP som ett underliggande transportprotokoll när den bygger ihop sina paket. Vi går vidare. Det här har vi väl. Det här är ju respons. Det var ju det vi pratade om precis. Det här är ju HTTP egentligen då, när vi har gått över på det. Och det, vi var väl inne på det. Är ju ett jätteviktigt protokoll. Som återigen kommer i den kursen jag nu har lärt mig att den heter serverbaserad webbprogrammering. Där kommer den här bilden förekomma, fast jag har inte gjort så knasiga färger som du har på din. För du har inventerat den för att skulle passa mer i svart.
Ja, men det ser ju helt knasigt ut. Ja, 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 ja. Hur som helst, där kommer vi ju prata mer om HTTP och det kommer ju bli lite i och med att det är i själva grejen där. Men som sagt, det är request response där också. Man skickar ett request for ett response. Mm. Man brukar prata om en klient-server-arkitektur, att vi har en klient. Det är ju oftast webbläsaren i vårt fall. Det kan ju vara mängder med egentligen andra, men när vi tänker vanligt surfande. Och sen har vi då en server som kan vara en proxy eller en gateway eller någonting sådär, men som är den parten som ger svar på responset helt enkelt. Man pratar om stateless där också, att egentligen själva tanken med det här request response är ju att en webbserver ska kunna hantera en massor med requests. Mm. Det är liksom, tänk hur många som egentligen besöker en populär sida, och webbservern måste ju vara utformad för att kunna hantera alla dem. Så därför så brukar man säga att den är stateless, att i sitt grundutförande så får den en request, gör det jobbet, skickar ett respons, sen så glömmer den bort egentligen att jag har haft någon tidigare kommunikation med den här klienten, utan då får det komma ett nya request, så man hela tiden kan ta emot det och släppa det och frigöra resurserna. Sen så inser man ju då att för att klara inloggning och sådana här saker så behöver vi bygga på andra saker. Men det ser vi att den har ingen inbyggd säkerhet heller. Det var inte tanken. Nej, precis. Alltså det finns, visst, det finns lite i HTTP-protokollet där det finns vissa förslag, men det är sällan de man använder, utan man brukar göra det med vad man då kallar olika HTTP-sessioner och sånt. Vi pratade lite statuskoder för HTTP-protokollet. Ja, och det är också egentligen vad vi ska komma ihåg är ju att, alltså, vi har ju ett protokoll, och det är ju egentligen, vad ska vi säga, en överenskommelse hur en klient och server ska kommunicera. Ja, hur språket de ska prata med varandra. Precis, och här finns det ju då hur servern talar om för klienten hur saker och ting går på en request. Och då är det uppdelat i 5 olika grupper beroende på vad man vill göra. Där kanske 200... Får man ett svar någonstans på 200 så har det liksom gått bra. Mm. Det finns lite olika meddelande där. Får man ett på 400 så är det förmodligen klienten som har gjort något fel. 404 är väl en vanlig, liksom, okej, du har begärt en resurs som inte finns. Du försöker komma åt en resurs där du egentligen behöver vara inloggad. Ja. Och, alltså, du skickar med fel parametrar och sådana här saker. Och 500-serien då är ju att, ja, men det är någonting fel på servern någonstans. Mm. Den får inte kontakt med sin databas eller vad det nu kan vara. Va? Oftast brukar man kanske inte vilja exponera ut för mycket av detaljerad information vad som är helt fel på servern. Mm. Utan där står det kanske bara att just nu är sidan inte tillgänglig eller något sånt där. Men i statuskoden kan det finnas lite mer. Och det här är ju bra att känna till när man ska börja liksom konfigurera upp webbservrar lite mer avancerat. Hur ska saker och ting hanteras så att man följer den här standarden och alla typer av klienter egentligen kan kommunicera med servern på rätt sätt. Vi pratade lite webbservrar med, och det installerades lite webbservrar. Två olika. Ja, det är precis. Vi gjorde väl egentligen bara installationen så. Ja. Vi konfigurerade dem inte så mycket. Nej, det var Hello World installation egentligen bara. Ja. Men vi pratade lite där med HTTP och HTTPS. Som vi sa, du har ingen, transporten av kommunikationen är inte krypterad eller säkrad egentligen i HTTP. Det är alltså, i klartext. Ja, och vi körde ju det här Wireshark, va? Mm. Och kunde då se att man faktiskt kan analysera och se om det skickas lösenord och känslig trafik. Och det finns alltså inte inbyggt i HTTP-standarden. Nej. Utan man lägger ju på ett säkerhetslager. Mm. Och får då kombinationen som man kallar HTTPS helt enkelt. Ja. Där S då är för secure. Mm. Och får då en krypterad trafik, kan man säga. Som då bara klienten och servern förhoppningsvis bara kan förstå. Och ja, webbserver hanterar ju både statiska resurser men även dynamiska. Och då oftast är ju det ett tillägg, kanske ett år till, eller något plugin, alltså, till webbservern. Ja, för att jag ska kunna tolka det här programmeringsspråket. Eller... I examinationsuppgiften, om jag inte minns fel, så installerade man en Apache och en Nginx, va? Ja, just det. Och vi på WordPress. Ja, vi la på WordPress på en, va? Och då behövde man ju konfigurera så att en webbservern förstod språket PHP till exempel, som WordPress är byggt på. Vilket gör att man då kan
ja, du kan exekvera kod i webbservern som vad man nu gör. Hämtar från databas och bygger ihop egentligen. Webbservern får ju sitt request precis som vanligt, men ser att okej, det här är av typen någon dynamiskt, då kör jag det genom den här motorn och sen får jag tillbaka något resultat och spottar ut det egentligen. Och det är ju egentligen då för att återkomma till den där kursen i LP3 igen som den handlar om. Ja. Att kunna koda för webbservern för att kunna spara data och modifiera data och generera webbsidor egentligen på ett dynamiskt sätt. Nästa del har vi väl pratat rätt så mycket om redan. SSL i alla fall och Static Dynamic och URLer och Virtual Hosting. Men Reverse Proxy, man skulle man sätta upp också, va? Det kommer jag inte riktigt ihåg, men blandar jag nog. Jo, det var lite Node-applikation, va? Och där använder vi väl NGX-en som en reverse proxy. Ja, det stämmer nog kanske. Alltså det är ju någonting, en reverse proxy är ju någonting som ligger egentligen framför webbapplikationen. Eller webbservern i det här fallet, har vi kallat det. I många fall en NGX kan både vara webbserver och proxy och lastbalanserare för den delen också. Och det är ju någonting... som är van, du kanske har flera olika webbapplikationer för som kommer in till samma punkt eller samma IP så att säga och beroende på vad det är. Du kanske har en WebSocket-anslutning som ska till en applikation och du har något annat så kan man med en reverse proxy då styra det och konfigurera upp det. Mm. Lastbalanserare handlar ju helt enkelt om att när vi får så stora webbapplikationer så att en webbserver inte klarar av det så behöver vi balansera ut på flera. Ja. Vilket är oerhört vanligt och då har man en typ av server som på något intelligent sätt tar det och ser vilken har minst jobb. Fördela ut lasten mellan de här olika serverna. Så det är alltså när man pratar webbserver och sätta upp större webbapplikationer så är det inte bara webbserver utan då får man även fundera i de här termerna. Mm. Så att Virtual Hosting pratar lite om hur alltså du kan hosta flera stycken sajter eller applikationer på en och samma webbserver. Precis. Och det här är lite hur då den kan veta. För den får egentligen bara ett request ifrån ett IP. Hur kan den då veta vilken av de här sajterna den ska leverera? Och det vet ni ofta med hur det är konfigurerat. Och den kan vara baserad på namn då, som de flesta är. Alltså att du har ett unikt DNS-namn för den. Eller att du har flera olika IP-adresser kopplat till servern. Då kan ju de vara kopplat till det. Sen kan du ha olika portar, men det blir ju rätt, då måste den som besöker sidan också veta vilken port det är som du har konfigurerat den webbservern på. Mm. Vilket kan vara lite dumt. Directory Services, alltså en central databas för hantering av... Det här är för interna resurser oftast då, alltså vad vi har för olika saker i vårt nätverk. Det kan vara svårt att hålla koll på allt det där, vad vi har för... filservrar, varför för printerservrar och så vidare i vårt nätverk. Då kan en katalogtjänst vara väldigt bra för att hålla koll på det här. Vi har också väldigt mycket användare och att administrera och hantera alla dem. Då behöver man någon form av katalogtjänst. Det här gick vi igenom ganska så lite i kursen. Ni kommer ju stöta på det här jättemycket när ni inte jobbar. Men ni kommer inte vara de som sätter upp det förmodligen utan det en IT-avdelning som har gjort det redan sedan innan. Ja, men ni kan alltså säkert använda er av den. Ni kan alltså ha potensiering med den. Eller, ja, precis. Man pratar, vi kommer väl till det. AD och sådana. Ja. LDAP och sådana. Mm. Ja, just det. Att oftast när man bygger applikationer och så behöver man ju ha någon inloggning eller något. Och då kanske man gör den mot den redan uppsatta AD eller Active Directory. Är det en intern tjänst som vi bygger, då vill vi inte att användarna ska ha ytterligare en inloggning till det här systemet. Utan att de kan använda den inloggningen de har i den katalogtjänsten som man har. Och LDAP är ju ett protokoll egentligen som många katalogtjänster använder sig utav. Mm. Som är lite standardiserat. Sen fick man ju då känna på det lite och göra. Nu kommer jag inte ihåg, nu fick man en del scriptfiler för att lägga dit användare och precis. Lite se hur man strukturerar upp det så man får lite. Så man kan ju använda Active Directory, det är ju Microsofts katalogtjänst jättemycket. Som vi ser på den här bilden. Det finns massa användningsområden för det. Och där har du ju uppdelat olika organisationsenheter kan man se som katalogen eller mappar där du sparar användare, skrivare, servrar och så vidare. Nätverksresurser helt enkelt. Så brukar man även gemensamma namnet för det. Och man kan dela upp de här, man kan sätta rättigheter på de här olika organisationsenheterna, vem som får göra vad så att
Vi kanske har någon på LNU som är ansvarig för alla som går på sjö och ska kunna lägga och skapa konton och grejer där. Ja, mm. Då kan den komma åt DOU:et och administrera användare som finns där, men inte någon annanstans. Men sen fanns det en som heter Group Policy och ja, det gick vi också snabbt igenom. Det är ju egentligen mest för Windows-klienter för att kunna skapa en homogen miljö där de har sin uppsättning av konfiguration och inställningar. De får sina appar installerade som de ska ha. Du kan installera Office-paketet till exempel och så vidare med Active Directory Group Policy. Och sätta upp det så att inte en användare får göra för mycket dumhet och så på sin dator. Och det här är ju mest för att förenkla administrationen av stora företagsnätverk. Det här är lite hur man kan strukturera upp en OO-struktur. Hur inloggningsprocessen fungerar, det här med att man har domänkontrollanter som egentligen är själva databasen. Och den replikeras över mellan flera. Det här behöver man inte konfigurera upp utan det görs automatiskt egentligen. Det finns massa olika grupper. Det jag vill komma till egentligen, det är väl egentligen det vi kommer till här efter kryptografin. Alltså hur man sätter upp rollbaserad auktorisation. Alltså vad man får göra i sin organisation. Och då använder man massa olika grupper i Active Directory för att lösa det där. Vi behöver inte gå in djupare på varför det är så, men så är det. Om man känner lite sådär, jag bara funderar, vad ska man ta med? Alltså på något sätt så känner jag att man ska ju kunna sitta och förstå när man pratar i ett möte och någon säger, börjar prata om LDAP, Active Directory, att precis. Förstå liksom vad är det och hur. Om någon säger, ja men då får du skriva så att du kopplar upp det mot AD, så ska man liksom hänga med på vad det är och lite hur det är. Alltså de olika delarna som precis. Finns där och vad det innebär. Sen så tror jag, om vi tittar på vår utbildning eller den här kursen eller föregående också i och för sig, så den här riktiga, precis, det kanske är mer än IT-tekniker. Du har en egen, här på LNU har vi säkert ett antal som är ansvariga för AD på LNU. Så att det är ju, jag tror inte det är någonting ni kommer att... Men som sagt, man inte väljer att gå där. Terminologin ska man kunna i alla fall för att kunna prata om det. Ja, vi pratade också lite om säkerhet och då började prata lite om de grundläggande principerna för kryptografi liksom. Vad är det man vill använda det för? Och det är väl de här fyra som är de vanliga. Så att man ska ha en kommunikation mellan parter som ingen annan kan läsa av. Alltså kryptering. Mm. Man vill också kunna veta vem det är som försöker kommunicera med mig. Mm. Alltså autentisering på något sätt. Mm. Och integrity, man vill veta att det du skickar till mig, att det inte förändrats. Det inte någon har varit där och påverkat det. Och non-repudiation, alltså det är ju att du kan inte skicka ett meddelande till mig och sen säga att nej, det här vet inte jag. Det har inte jag gjort. Nej, okay. Det handlar lite om kontraktet där, att man ska veta att det här verkligen kommer ifrån den och du kan inte sen säga att inte du har skickat det här till mig. Mm. Och alla de här punkterna kan man lösa då med hjälp av olika former av kryptering. Och den enklaste formen är väl att man har en gemensam nyckel av något slag. Mm. Alltså vi förändrar ursprungligen meddelandet med en och samma nyckel och får ett nytt meddelande och sen får komma tillbaka och använda samma nyckel för att låsa upp meddelandet igen. Jag brukar kalla det symmetrisk kryptering. Symmetrisk kryptering är det här, precis. Ja. En secret key. Alltså de sammanhang man kanske stöter på den, man får API-nycklar. Ja. Att liksom, okej, vi har en tjänst vi ska kommunicera med och då, du får den här nyckeln. Ja. Så när du gör dina anrop så är det den här. Och då har man ju en gemensam... Precis, så även vet att okej, du använder den här nyckeln. Ja, vad får du göra då? Mm. Ja, du har tillgång till de här resurserna. Men det finns ju naturligtvis en nackdel med det. För det gör det. Den nyckeln måste ju på något vis distribueras. Ja, och där har vi gör det stora... Hur man liksom, där är det stora problemet. För om du och jag inte har kommunicerat innan så kommunicerar vi förmodligen via en okrypterad väg. Och på det sättet så blir det svårt för oss att utdela den här nyckeln om vi inte träffas fysiskt. Liksom. Mm. Så nej, där... för då kan ju någon snappa upp den nyckeln i och med att den är okrypterad när det skickas. Ja. Och det, så vill vi inte riktigt logga in på våra banker. Däremot så står för den här att den är väldigt snabb. Mm. Den är väldigt snabb att de här algoritmerna som finns för symmetrisk kryptering är effektiv, kan man säga. Ja, du, och sen tar du ju bort en del handskakningssteg. Ja, liksom. Precis. Den andra är alltså asymmetrisk kryptering.
Där man har, som brukar kallas för public key cryptography. Där vi egentligen skapar ett nyckelpar. Så att vi får en privat och en publik nyckel, brukar man säga. De här har en väldigt fin matematisk förhållande till varandra. Så det är väldigt speciellt, vilket gör att om krypterar jag med den ena, så kan jag bara avkryptera med den andra. Ja, jag krypterar ju oftast med min publika. För den kan jag ju skicka ut till någon annan, så ber man, okej, men använd min publika nyckel och krypteras. Du krypterar med din privata menar du? Och den publiken kan låsa upp det? Nej, blir det inte tvärtom? Ja, det beror på vad du vill göra. Ja, men om jag skickar ut den publika... Du säger att du har nyckeln. För då kan jag, om du ger mig, du skickar ut den publika nyckeln. Då är det bara det du krypterar med den publika, är det bara precis. Jag med min privata som kan låsa upp. Och det är väl, alltså om man tänker HTTPS-grejen är det ju så att egentligen den publika, alltså jag sitter på den privata så att jag vet att jag kan bara låsa upp det som kommer från servern. Men vi kommer till de här första punkterna, så kan man kan använda även den, du kan ju kryptera med din privata nyckel. För att visa att du är den du är. Jo, visst. Ja. Och jag kan veta, integrity, jag kan veta att det du har krypterat med den kan alla andra kunna läsa den som har publika nyckeln. Men ingen annan kan förändra innehållet. Nej, så precis. Du måste kryptera det med den privata. Så att, visst, handlar ju bara om encryption, ja då gör vi det ofta med den publika nyckeln. Det är ofta så här krypterad e-post, va? Att då använder du min publika nyckel och krypterar, så är det bara det jag som kan... Det skickar man ju med i meddelandet, men man vet att det är du som har skickat det. Ja, precis. Det är ju inte krypterat på det sättet att ingen annan kan läsa det. Nej. Då måste man ha bytt ut nyckelpar innan. Ja, då kanske jag har en privat nyckel, men då kommer du kryptera med min publika nyckel meddelandet. Nu förvirrade jag nog allihopa. Ja, det var. Hur som helst. Det här kommer vi också återkomma till när jag kommer gå igenom också det HTTPS när vi pratar sånt. Det finns ju även något som heter hash functions, eller att man hashar någonting. Och där är ju inte krypteringen egentligen. Nej, alltså du ska ju aldrig kunna läsa tillbaka en hashad. Nej. Utan egentligen vad en hashning är ju att du använder en hashningsalgoritm på en, om vi säger en textsträng. Sen kör du den och då ska du egentligen aldrig kunna läsa tillbaka den, utan oftast använder den, ett vanligt fall är ju att använda den när du sparar lösenord i en databas. För snor någon databasen så vill du inte att de ska kunna läsa tillbaka dem på något vis. Nej. Utan vad man sen gör då är ju att okej, nu försöker någon logga in med ett lösenord, då hashar jag den på liknande sätt och jämför sen då. Men snor någon databasen så ska de inte kunna liksom läsa tillbaka dem. Och det är ju det som har hänt i jättemånga... Det skrivs ju rätt mycket att det är krypterad lösenord, men jag vet inte om de är krypterade. Nej, de är hashade om de sparas. Ja. Alltså det är ju skillnad. Och det är ju oftast, har man ju stött på de sajter då som antingen sparar lösenorden i klartext, så snor man databasen eller på något sätt råkar komma in eller gör någon attack, så har man alla användares lösenord och förmodligen använder de dem på andra tjänster och så kan man gå vidare så. Eller så använder man en dålig hashningsalgoritm. MD5 är ett typexempel. För nu har man liksom datorkapaciteten kommit ikapp. Att det går så fort. Och det är nog många av dem. Ja, nu kommer jag inte på någon tjänst, vi ska väl inte hänga ut någon, men många av dem när det skrivs om det där så har de varit MD5 hashade och på så sätt har man kunnat knäcka dem. Men det finns ju också en annan, alltså med att du har en mer komplicerad hashing-algoritm som gör att det tar lite tid, gör ju att ett vanligt sätt att för hacka eller för komma åt lösenorden sen, det är att man bygger upp någonting som brukar kallas för rainbow table. Alltså att du tar väldigt vanliga, alla orden och kombinationer av ord och lite såna grejer. Och sen bygger du upp en egen databas. Ja, så hashar du varje det och sen börjar du jämföra. Precis. Och så men då brukar man hasha i flera rounds och sådär, så blir det ju liksom unika. Men det där kommer vi prata mer om i din kurs. Där pratar vi webbsäkerhet och här kommer det ju typiskt då att man aldrig ska spara lösenord och sånt i databaser i klartext och sådana saker. Yes. En annan sak som ni faktiskt anför, det är också för att veta, det kanske ni säkert sett, alltså, när ni ska ladda hem någon ISO-fil eller någonting från nätet, så står det SHA1 och sen en lång sträng.
Då har ju de gjort en hashning av hela den filen. Mm. För att när du får hem den sen ska du kunna kontrollera att det är den filen som de har gjort och ingen annan. Mm. Eller att den att inte har blivit modifierad på vägen egentligen. Mm. Och det där görs ju ibland alltså direkt av, till exempel när du packar upp en fil i Linux ibland så kan du slå på att den kollar mot en hashning av den. Att det inte har hänt att du tappat någon bit på vägen eller någonting. Eller någon virus har varit på den eller någonting sånt där. Certifikat, det tar vi i nästa kurs också. Nu kör vi vidare. Linux-rättigheter. Återigen, nästan, jag går igenom det i det här. Jag tyckte också att det var lite sådär svajigt på de examinationer jag hade, vet jag. Och det här är viktigt, för alltså man sitter mycket i terminalen och ser man att man kan bör kanske kolla i katalogen så att det inte står för mycket rättigheter, för att det är inte bra. Nej, alltså det gäller ju att ha så minimala som möjligt. Ja. Man ska ha de rättigheterna, man behöver inte mer. Sen är det ju alltså Linux, där har man read, write, execute. Och det är väldigt enkelt där i förhållande till Windows, kan jag tycka. Jo, där har man väl massor med klickrutor. Precis, massor specifika rättigheter för olika saker. Och det där är ju oftast någonting, alltså oftast är man ju lite slarvig när man håller på. Jaha, nu funkar det inte. Nej, då smoddar jag det till 777. Vilket ger då fulla rättigheter till alla och sådana saker. För då funkar det ju. Ja, det är jättebra. Eller? Men jag tror att sen kan man märka, sudo som man använder för att göra administratörsgrejer på en dator kan lura till det lite för en. För när du gör någonting som sudo så gör du inte alltid som dig själv längre. Nej. Då kan man tro att ja, men det funkar ju när jag gör det med min användare, men inte när det här programmet som kör som sudo ska komma åt det. Ja. Så att man kan lura sig lite med att man har fulla rättigheter, fast för vilken användare får man ju se. Också. Och sen så jobbar man ju med kommandon när man håller på med rättigheter här. Vi har schmod då för att ändra rättigheter på filer och kataloger och vad det nu kan vara. Och vi har shown för användare och grupp som är två behörigt. Oftast när man kanske vill ha flera användare då som ska komma upp den och samma mapp och ha speciella sådana. Ja, så lägger man dem i en grupp. Ja, det kan ju vara två applikationer som körs. Så man kanske inte direkt ska kunna prata med varandra, men de utbyter information någonstans. Men ja, jag vill väl återigen slå ett slag för den Linux learning-objektet där. För det har jag för mig att vi går igenom där en del. I Windows så har du en ACL. ACL är ju någonting som, det är ett begrepp som finns på många ställen. Access Control List. Alltså en lista som beskriver vem som får göra vad. Vem kan vara en person eller en grupp. Som helst. Och den andra delen är liksom vad man får göra. Och i Linux så kan den där vara rätt så du kan gå in på väldigt detaljerad nivå vad man får göra med filer eller med en skrivare. Så att där är rättigheterna lite mer komplexa, kan man väl säga. Du kan ju också bara använda read, write, execute också, precis som i Linux egentligen. Men ja, precis. Det är mer komplext i Windows. Ja, så kan man säga. Eller ja, du har fler möjligheter, kan man ju säga. Så också. Kan man också säga det. Enklare att göra fel också. Så pratade vi lite om role-based access control. Och det är att man inte, framförallt, eller det vi tog upp det om var inom Active Directory, eller man ska sätta rättigheter i systemet där, och det är att man inte vill ge rättigheter till ett specifikt konto. För att oftast i en stor organisation så vill du göra det här på grupper istället. Mm. Och då jobbade man med att man hade någon resurs som vi vill ge rättigheter till. En katalog eller en skrivare eller vad det nu kan vara. Eller en webbapplikation. Den så skapar man en grupp som har de olika rättigheterna för. Till exempel, ja, du har rättighet att administrera den här resursen. Eller du har rättighet att skriva ut eller vad det nu kan vara. Okay. Och den har i sig, där kanske inte ligger, där ligger inga användare överhuvudtaget. Mm. Utan det, den gruppen beskriver egentligen bara vad du får, vilken resurs och vilka rättigheter du har på den, eller vad du får göra. Sedan så kanske så har du användare i sin tur på andra änden. Det är ju kanske flera tusen i en organisation. De olika arbetsuppgifter, de olika roller och så vidare. Det beskrivs oftast med globala grupper eller en annan grupp då. Det kan vara
att du är med i accounting, du kanske är med i projekt B, med en massa jordgrupper, dina arbetsuppgifter. Och sen så länkar du in grupperna till de olika behörigheterna. Okej, här har vi projekt K. Det behöver tillgång till den här skrivaren, det behöver tillgång till den här webbapplikationen och så vidare. Och så vidare. Då lägger du med dem i de olika domänlokala grupperna, eller de här behörighetsgrupperna. För fördelen du får med det, att om vi säger att vi får en ny anställning och den personen ska vara med på projekt K och få tillgång till alla, hade vi inte haft de här behörighetsgrupperna, du får gå in på varje resurs och ge den rättigheter. Och det här är en princip som finns i Active Directory, AGDLP brukar man kalla den, men principen eller tanken med den där med role-based access control är att du kan ju applicera det på vad som helst nästan, där du kan ha grupper användare. Egentligen. Det känns som man har tänkt till väldigt mycket vad det gäller, att man har tittat på hur organisationer är uppbyggda, att man ska kunna enkelt... Man byter liksom, arbetsuppgifter precis. Eller vad det nu kan vara. Vilket jag kan tänka kan vara lite mer pain i Linux-miljö. Att du kan distribuera ut den här administrationen av att hantera personen och vad de jobbar med till någon som inte har rättighet att ändra på massa resurser som inte vill. Men där måste kanske egentligen bara, okej, jag kan ändra gruppmedlemskap för den här personen. Ja, på det sättet så får den här rättigheten som den bör ha för den här arbetsuppgiften. Ja. Det var väl det va? Jag tror att det är slut på mina knappar här. Ja, det var väl en liten recap. För, alltså, sen kan det ju vara sådär att oj, det där hängde jag inte riktigt med på. Det. Alltså, då är det väl läge att gå tillbaka och kolla precis. Lite. För vi, som sagt, vi kommer ju inte prata riktigt om det här mer. Och vi kommer väl, vissa av de här delarna kommer vi ju utgå från att ni har koll på, så att säga. Absolut, det här är ju det bare minimum som vi som räknar med att ni kan nästan. Som vi tyckte var väsentligt från tidigare kurs. Så vad ska ni göra den här veckan nu då? Ja, det ska du vara det då och kolla upp lite det här tycker jag. Sen se till, i och med att jag vet att det är ganska många som har registrerat sig för kurser som inte är färdiga. Dubbelkolla gärna, gå in och logga in på LPV och kolla. Är ni helt klara med sysadmin 1? Är ni inte det? Hur ska ni lösa det? Och meddela oss. För att i slutet på veckan eller i början på nästa vecka, om vi inte fått något svar från er, så kommer vi att avregistrera er. Så att det är ju någonting. Kolla upp det den här veckan så det blir gjort. Och sen är det börja titta på seminariet. Nu kommer ju rätt mycket information om det i nästa föreläsning och lite sådär också. Nästa va? Ja, till och med det. Ja, det blir lite. Men ni kan börja titta på det och börja titta igenom study material också, vad vi har publicerat där. För det kommer hjälpa er seminarier och examinationsuppgifter. Nu är det ganska lång tid kvar till examinationsuppgiften ska in, men det kan vara bra att läsa in sig på dem och få en liten heads up helt enkelt. För då kan man börja föra lite anteckningar samtidigt som jag gör seminariet. Okej, det här kan vara bra för examinationsuppgiften. Något annat? Nej, är det någon fråga? Nej. Det är det inte. Har vi några som har, ja, det är 13 stycken som har sitter inne och lyssnar på oss. Nej, det är, vi kör ju Slack som vanligt, så kommer man på något så precis där. Så hoppas jag att allt är klart vad det gäller den här. Så. Och sen har vi ju en kursmail. Så när det gäller sådana här grejer som är behörig eller inte, så använder av den. Nu har jag vissa skickat till 031, men det ser vi ju också. Ja, men rör det den kursen så ja, det funkar ju det med. Ja. Annars så skicka till den 1dv032@lu.se. Ja, då tar vi det så är vi igång i alla fall. Yes, tack för idag. Tack och hej.